Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag ser jättetrött ut. Men jag är jättetrött. Men sen hade du kunnat ligga i vasken för jag ska använda kranen. I dagens vlogg så tänker jag att ja, men ni får följa med som vanligt. Plus att jag bad ju er att om ni hade några frågor så kunde ni ställa dem. Så skulle jag svara på dem i en video. Så det ska jag göra idag också. Förlåt. Men jag måste använda vattnet. Du kommer bli jätteblöt. Under tiden som jag fixar min hudvård här så tänkte jag att jag börjar med att svara på den första frågan. Vill ni ha barn? Eller var det ni? Ja, det var ni, det var inte du. Vill ni ha barn? Och nej. Det vill vi inte. Jag känner liksom inte att jag vill förstöra mitt liv. Och det är liksom så jag känner inför att ha ett barn. Och då blir säkert folk som har barn jättearga, för att man säger så. Men jag tycker att det är på det sättet. Det är liksom inte så här att det inte kommer att finnas några barn i våra liv. Vi har ju vänner som kommer att skaffa barn. Sebbe har två systrar, det kommer ju säkert bli något barn där. Så om vi liksom känner någon dag att vi bara, oh, idag hade det varit kul med ett barn, då kan vi låna ett barn. Och så kan vi lämna tillbaka barnet på kvällen och återgå till vårt lugna och barnfria liv och leva så tills nästa gång vi känner att men idag hade det varit kul att ha ett barn. Alltså jag har inget bra ställe att placera kameran på här. Nu så typ svävar ni i luften och det kommer nog ramla. Lägenheten är kaos, det här rummet är kaos. Alltså jag har på riktigt haft en skitvecka. Jag har gråtit varenda kväll. Det har varit jättemycket. Och ja, allting har varit skit. Jag har velat hoppa av utbildningen varenda dag. Jag ska ju ut på LIA nästa vecka, praktik. Och jag har liksom inte ens hunnit, alltså ens tänka på att det händer. Jag har inte hunnit bli nervös över det för att jag är så jävla stressad och orolig över allt plugg. Och med det sagt så tänker jag att vi tar nästa fråga. Hur kom det sig att du ville bli tandsköterska? Var det ditt förstahandsval eller har du pendlat mellan olika utbildningar? Och sen vad är Sebbe utbildad till? Jag kan svara Sebbe först. Han läste informationslogistik. Och han vill jobba som verksamhetsutvecklare. Hur det kom så att jag ville bli tandsköterska? Jag har ju typ bara jobbat på jättedåliga arbetsplatser. Med liksom dålig arbetsmiljö, skitdåliga tider, chefer som har varit skitdåliga som inte bryr sig och aldrig haft typ en säker anställning. Jag har på senaste stället som jag var på så hade jag en tillsvidare tjänst, så jag var fast anställd, men det är det enda jag haft. Och anledningen till att jag hade det var för att jag jobbade för ett bemanningsföretag. Och då är det ganska lätt att få det. Men liksom på alla andra ställen så är det ganska svårt att få det. Om man inte har någon utbildning och man är ung. Så jag var trött på det, att bli utnyttjad av varenda arbetsgivare. Ja. Så jag kände att jag måste utbilda mig till någonting. Så jag har så kollat runt på olika saker. Alltså, det finns tusen saker jag skulle vilja utbilda mig till som hade varit sjukt kul att läsa och som hade varit mitt drömjobb. Men jag kan inte göra det för att jag... De flesta utbildningar kräver ju att man har ett betyg i matte 2B. Och jag har ett F. Jag klarar inte av att läsa upp det. För att jag kan inte matte. Det hade tagit mig flera år att läsa upp det. Och ur ett ekonomiskt perspektiv så är inte det...
det är inte trovärdigt att det liksom skulle hända. Nej, så det finns ju skitmånga utbildningar som jag jättegärna hade velat läsa, men som jag inte har möjlighet att göra. Så jag började kolla lite mer på liksom yrkesutbildningar. Och jag har faktiskt sökt till yrkesskolan innan. Då sökte jag, det är några år sedan, sökte jag medicinsekreterare, men det kändes liksom inte typ bra. Och jag hade ett jobb jag trivdes på och jag tjänade bra, så då ville jag inte sluta. Tyvärr så fick jag inte jobba kvar där så länge efter det, för några månader efter så var vi väldigt många som fick sluta. Men ja, skitsamma. Ja, jag kollade på olika yrkesutbildningar, hittade tandsköterska och kände att ja, men det kan ju vara någonting för mig. För att jag har ju ändå jobbat inom vården, trivdes väldigt bra med det. Alltså jag vill ha ett socialt arbete, det är det jag har fått ut av de olika arbetena jag har provat på. Och jag blir deppig av att ha ett osocialt jobb. Till exempel som när jag jobbar som maskinoperatör, bara stå och trycka på en maskin dag ut och dag in. Jätteunderstimulerande jobb, samma skit hela tiden. Pratar inte med någon. Och om jag och Sebbe liksom jobbar olika, så typ pratade inte jag med någon på en hel vecka. Det tar verkligen på mitt psyke jättemycket. Jag mår jättedåligt av det. Så då kände jag att jag måste ju jobba med någonting som ändå är socialt. Så jag tittade på tandsköterska ganska länge och tänkte att det kan ändå vara en grej för mig. För jag vill liksom inte jobba inom alltså vården, för arbetstiderna suger, lönerna suger, allting suger, alla är stressade, alla går in i väggen. Det är liksom ingenting för mig. Så då kände jag att tandvården kändes bättre, för att jag har inte alls fått den uppfattningen av tandvården. Att man jobbar inte lika dåliga arbetstider, lite högre löner, lite trevligare arbetsmiljö. Det var mitt resonemang till att jag ville läsa till tandsköterska. Jag tänkte att jag kan svara på en till frågan när jag sitter här. Jag sitter ändå ganska bra här. Fick du göra något prov eller liknande när du sökte till tandsköterskeutbildningen? Hur var det i så fall? Är nyfiken, du är själv funderar på att söka. Och ja, det fick jag göra. Och jag, eftersom det är yrkeshögskola, så det är väldigt olika skola till skola. Jag har ju sökt yrkeshögskola innan. Då sökte jag ju till medicinsekreterare. Jag sökte till i Malmö, Växjö. Proven där var helt olika. Liksom i Malmö var det väldigt svårt. Liksom läsförståelse och alltså, ja, ett svårt prov. Jag kom inte in i Malmö. Men i Växjö var det bara en presentation av sig själv. Skriva en presentation av sig själv, tror jag. Och sen så fick man ett USB med ett dokument som såg lite konstigt ut, och så skulle man fixa det. Så det var ju ett väldigt enkelt prov. Och jag kom in i Växjö. Nu när jag sökte tandsköterska så sökte jag Helsingborg och Lund. Och i Lund fick jag först göra, eftersom det var corona, så fick jag göra allting hemifrån i Lund. Jag fick göra ett prov, och då var det läsförståelse, svenska, engelska och sen plus logikprov. Och sen när man klarade det så gick man vidare till en gruppintervju typ. Så det gjorde jag på datorn, så här typ Teams, Zoom grej. Där vi fick information om utbildningen bland annat, och sen så fick vi även typ så här lite gruppuppgifter man skulle göra, och man skulle svara på frågor, och så fick man poäng under tiden. Och sen i Helsingborg så fick jag skriva prov på plats. Ett prov fick jag skriva, och det var läsförståelse, svenska, och skriva en text bara. Så provet i Helsingborg var väldigt mycket lättare än provet i Lund. Jag kom in både i Lund och Helsingborg, men jag valde ju att då gå i Helsingborg för att jag bor i Helsingborg. Men proven kan ju skilja sig mycket, skulle jag säga, från stad till stad. Så om man är intresserad av utbildningen så skulle jag rekommendera att söka den på olika orter. Alla har liksom inte lika höga krav. Så om ni ska söka någon utbildning på yrkeshögskola, så skulle jag rekommendera att söka på olika orter.
För att även fast man inte kommer in på ett ställe så är det väldigt stor chans att man kommer in på ett annat ställe. Alltså jag hatar verkligen linser av hela mitt hjärta. Alltså idag jag har använt 4 förpackningar. Jag först tog jag 2. Båda 2 blev helt fuckade. Alltså mina ögon är så känsliga. Jag har jättekänsliga ögon. Liksom mina ögon börjar rinna för att jag tittar in i en lampa. Så det är jättesvårt för mig att ta på linser. Och det blir alltid helt fuckat. Ja, då fick jag slänga de 2 förpackningarna. Fick ta 2 nya. Det känns fan inte bra i det här ögat. Jag har sprutat att jag har en sån här rumsdoft från Rituals. Från den gröna serien. Och luktar så gott. Alltså finns inte den med för jag kan inte hitta. För de har någon grön serie. Men det är inte den gröna serien. Så det känns som att den inte finns mer. Och så har de en annan. Och den gröna var typ min favorit. Var ser du dig slash er om 5 år? Om 5 år så ser jag oss på ungefär samma ställe som vi är nu. Jag tror att vi fortfarande bor här i denna lägenheten. För vi vill ju köpa hus. Och vi vill köpa hus i Helsingborg. Och jag vill ändå bo ganska centralt. Det är jättedyrt. Och vi har ju liksom räknat på det och sånt här. Och vi, ja men som vi har räknat på det så vill vi ju i alla fall spara ihop 1 miljon till kontantinsats i alla fall. Och sen så vill man ju ha andra sparpengar till annat. Och en buffert. Och vi vill resa. Inte jättemycket. Men det finns några resor vi vill göra. Och vi vill gifta oss. Så jag tror inte att alltså vi har flyttat härifrån om 5 år. Jag tror vi bor här. Om det nu inte skulle bli typ en bostadskrasch. Och det blir jävligt billigt att köpa en lägenhet. Då kanske vi gör det. Men annars tror jag att vi fortfarande bor kvar här i denna lägenheten. Livet ser väl ungefär likadant ut som det gör nu. Alltså jag skulle jättegärna vilja ha ett hus. Det är liksom det som är målet. För att jag tycker det är kul. Men liksom, jag tycker om den här lägenheten. Jag kan bo här länge. Och helt ärligt, det är så jobbigt att flytta. Så ju längre tid vi faktiskt kan bo här, ju skönare är det faktiskt. Och det är ett jättestort steg att liksom köpa ett hus. Det är jättedyrt, det är jättemycket att tänka på, det blir jättemycket dyrare månadskostnader. Det är jättedyrt att äga ett hus. Så jag känner liksom att det gör inte någonting om det tar lång tid. Man vet aldrig vad som händer. Liksom jag trodde aldrig att jag skulle flytta till Ljungby. Men det hände. Jag trodde aldrig någonsin att jag skulle bo i Helsingborg. Nu gör jag det. Alltså livet tar vändning, alltså ja, man vet aldrig, men jag tror i alla fall att livet kommer att se ungefär likadant ut som det gör nu. Nu ska vi köra till lite olika affärer. Nu har mina föräldrar åkt hem. Jag köpte faktiskt en sak när vi var på Väla faktiskt. På Åhléns. Och det är en sån här duschkräm till Sebbe. Han tycker den luktar gott. Jag tänkte att vi kunde ta en fråga till. Alltså jag är jättetrött. Jag hade kunnat gå och lägga mig nu. Jag vet att du har pratat om att du och Sebbe någon gång ska gifta er. Hur skulle bröllopet se ut? Jag tänker mer om ni tänkt gifta er i kyrka eller på någon annan plats. Sen om ni har tänkt på ett stort bröllop eller något mindre. Älskar din kanal och följ dig sen du typ började. Oj. Tack så mycket. Jag har aldrig någonsin velat gifta mig så jag bryr mig inte. Jag vill inte ha någonting stort. Och jag vill absolut inte gifta mig i kyrkan för jag är inte kristen. Senast vi pratade så sa vi typ att vi skulle ha typ någon ceremoni med så här våra närmsta anhöriga. Och typ att vi går ut och äter middag efter det. Och sen typ till helgen. Så har vi en fest.
det är typ så vi har tänkt oss. Jag vill absolut inte lägga mycket pengar på ett bröllop. Alltså jag tycker att det är typ, alltså det är ingenting som jag har drömt om. Jag tycker det är ganska tramsigt att lägga så mycket pengar på en sån sak. Det är absolut ingenting som jag tycker är värt att prioritera. Jag kommer typ ha en klänning från H&M på mig. Det kommer absolut inte vara någonting formellt eller fint eller stort, utan det kommer vara någonting chill. Alltså jag tror typ att jag ska lägga mig i soffan och typ sova lite, för jag är jättetrött. Klockan är 18:52. Jag vet inte alls när Sebbe kommer komma hem. Jag har förflyttat mig in i sovrummet. Sebbe kommer komma hem jättesent. Alltså jag kommer säkert hinna somna innan dess. Men jag ska försöka att inte göra det, för att om jag väl vaknar så kan jag inte somna om. Men jag tänkte att jag ska ta en till fråga. Har du någon gång haft ångest slash depression under en längre tid? Om så, hur har du hanterat det? Alltså jag har ju varit deprimerad i typ 2-3 år nu. Det var typ som värst förra året. Ja, alltså jag vill inte leva längre. Och jag har försökt att avsluta mitt liv några gånger, men har inte gjort det, för att jag har tänkt på Sebbe. Och att jag vet att, hej Sebbe, jag vet att han liksom inte skulle klara sig utan mig. Och det var som värst efter alltså efter julen 2019. Så alltså det var en av anledningarna till att jag sa upp mig från mitt jobb, för att jag inte kunde gå dit, för att jag mådde så dåligt. En stor anledning till att jag mådde så pass dåligt, det är liksom saker som hände på min arbetsplats. Och jag har sökt vård 1000 gånger, men jag har aldrig fått någon hjälp. Läkare som jag har fått träffa har typ skrattat mig i ansiktet. Och sagt att jag inte kan känna det jag känner. För att jag typ är för ung. Och typ när jag har sagt så här att jag mår dåligt av mitt jobb, det enda de har sagt är bara byt jobb. Alltså det är så mycket skit som har hänt. Alltså jag är verkligen så här, jag hatar verkligen vården. Och det är anledningen till att jag inte vill söka hjälp igen, för att jag har gjort det så många gånger och jag har inte fått någon hjälp. Jag har även varit hos en psykolog som var helt jättekonstig. Bara för att jag berättade vissa saker, så bara hon antog och bara, ja, men då är din familj missbrukare. Och jag bara, nej. Hon bara, jo, men det tror jag. Jag bara, nej. Hon bara liksom antog saker av grejer jag berättade, så bara hon antog saker. Och jättekonstig grej att göra. Och det var liksom så här den enda psykologen som den vårdcentralen kunde erbjuda. Och de sa att jag kunde få gå till en arbetsterapeut. Och jag bara, det är inte det jag behöver hjälp med. För hon läkaren bara, det låter som du behöver strukturera upp ditt liv. Och jag bara, ja, åh fan, och det vet jag hur man gör, men det är inte det jag behöver hjälp med. Jag sitter och säger att jag vill ta livet av mig och det är ditt förslag. Nej, alltså, jag är bara, alltså, för nu mår jag bättre. Jag började må bättre när vi flyttade hit. Och jag, alltså jag har inte jobbat på, alltså sen jag sa upp mig. Jag sa upp mig i januari, slutade på jobbet då i februari. Jag jobbade inte alls den tiden för att jag inte kunde. Så alltså jag har ju gått hemma hela detta året fram tills jag började plugga. Och jag känner att jag började ju må bättre under den tiden. När jag fick vara hemma och ta varje dag som den kom. Och liksom få lov att ha dåliga dagar. Där jag liksom bara låg i sängen och inte ens gick upp. Få lov att göra saker i min egen takt. Typ om jag behövde städa så fick det lov att ta en hel dag. Och jag hade en hel dag. Oj. Och jag hade en hel dag på mig att göra det. Så det har hjälpt mig jättemycket. Och typ jag började gå ut på promenader.
ja, men jag började göra så här saker som normala människor gör, typ duscha varje dag, borsta tänderna, hålla rent i sin lägenhet. Jag började liksom, ja men, hålla på med hudvård, och liksom ta hand om mig själv, börja sminka mig igen, ta på mig vanliga kläder, alltså såna här saker, sakta men säkert, så började jag må bättre, plus att jag liksom inte behövde längre gå till en arbetsplats som fick mig upp väldigt dåligt och som skapade mycket inre stress och oro liksom. Bara skillnaden på att typ få lov att sitta ner och äta lunch om dagarna har gjort sån stor skillnad. För att alltså jag har verkligen varit på jättedåliga arbetsplatser och som jag har mått jättedåligt av. Som liksom har påverkat mig både psykiskt och fysiskt. Men det blev bättre när jag sa upp mig och liksom fick ta en dag i taget. Men jag är jättebesviken att jag liksom behövde göra det, för att det har liksom inte varit lätt. Jag har gått typ ett halvår utan någon inkomst och det är liksom, det är helt sjukt att det ska vara så. Om jag liksom hade kunnat få hjälp genom vården och typ hade fått lov att bli sjukskriven, så hade jag liksom fortfarande, alltså då hade jag fått den tiden, jag hade kunnat vila upp mig, jag hade kunnat bli bättre. Och sen hade jag liksom kunnat haft ett jobb att återgå till. Men nej, det var ju ingenting som jag kunde få hjälp med. Vilket är skittråkigt och alltså, detta är liksom ingenting som jag så här har delat med mig av. För att jag tycker att det är skitjobbigt. Och jag vill inte att folk ska veta det om mig. Men nu känner jag, alltså det är lättare att prata om saker i efterhand. Nu mår jag mycket bättre. Även fast att jag börjat må ganska dåligt igen sen jag började skolan. För att det är jättemycket. Och jag är typ inte, jag är ju liksom inte mig. Jag vill ju vara den personen som jag var för några år sedan, som kunde göra allt, som orkade göra allt, som alltid hade någonting på gång, som alltid hade någonting bokat varenda helg och som alltid liksom var ute och alltid tog tag i saker nu för tiden. Alltså, som idag, vi har varit inne i stan, vi har varit på Väla och jag är helt slut. Alltså jag är så trött, alltså jag hade kunnat sova i veckor. Jag vill inte vara den personen. Jag har så mycket drömmar och idéer som jag vill göra. Men alltså, jag orkar inte. Och det är så tråkigt. Liksom, det här är inte jag. Jag är inte en person som ska vara trött konstant. Som inte orkar göra någonting. Som skiter i allting. Och som inte tar tag i någonting. Och som inte tränar och inte tar hand om mig själv. Jag är inte en sån person. Men jag blev jättesjuk. Och så ser det ut. Kolla så mysig Selma är. Hon börjar få vinterpälsen, så hon är så jäkla hårig. God morgon, men det är inte morgon. Det är typ eftermiddag. Nej, klockan är 12. Jag tänkte ta några fler frågor. Vill ni ha fler djur? I så fall vad?
Jag vill ha fler katter, men inte i den här lägenheten, för att det är lite litet. Men jag vill ju ha... Vad är det som du får inga fler katter. Jo, det får jag. Nej. Jag vill ju ha naken katter. För att jag tycker de är jättesöta. Och typ så här mysiga, de vill sova hos en och de är jättebusiga. Och sen så blir det inget hår överallt. Vad ångrar du mest i livet? Alltså jag vet inte, jag... Det är konstigt att ångra någonting, för om man hade gjort det så... Ja, alltså om inte annat så kan du inte vara här idag. Nej, precis. Då hade ju inte livet sett ut som det gjorde nu. Nej. Men jag vet inte, kanske mitt gymnasieval. Det hade typ varit roligare om jag typ hade blivit frisör. Ja. Men... Men då hade du inte varit. Men då hade jag ju liksom inte träffat folk som jag är kompisar med idag. Nej. Jag tror inte man ska ångra någonting. Om man inte typ har gjort någonting jättehemskt. Det kanske man ska ångra. Ja, typ spitt på golvet. Det får man skit för. Ja, det kan man ju ångra sig för. Hur gick det med all odling ute på balkongen? Det gick bra fram tills jag fick ont i ryggen och ingen kunde vattna växterna. Ja just det, för jag var inte hemma. Nej, Sebbe bodde ju inte hemma så han kunde inte vattna åt mig. Nej. Så... Och liksom... Alltså om man inte vattnar på typ 3 dagar så har ju typ allting dött. Så ja, det mesta dog. Men fram tills dess så gick det jättebra. Ja. Så förhoppningsvis så får jag inte ont i ryggen nästa år. Trivs ni i nya lägenheten? Och ja, jag trivs jättebra. Ja, lite liten kanske ibland. Det har varit nice med ett till rum. Men... det funkar. Typ vårt kontor är lite litet. Det var ju bättre i vår förra lägenhet. Där var ju rummen lite större och typ vi hade separat kök och så ett vardagsrum liksom. Nu är allting i ett och det blir väldigt trångt om vi liksom är mer än 2 personer här. Jag tycker den här, jag trivs mycket bättre i den här lägenheten än i förra. Ja, det gör jag också. Ja. Men det är mer för att den här ligger i Helsingborg, den här. Nej, nej, men jag trivs i lägenheten bättre. Ja, det är typ mer, det är mer... Ja. Ja, det kändes inte sådär, det känns inte så hem. Nej, men det kändes typ så här, alltså det känns tillfälligt. Ja, oh. Oh, för vi visste att vi skulle flytta en liksom så. Ja. Misan trivs ju också mycket bättre. Ja, det gör de. Sen är det ju lite sån grej typ med... Och vår hyresvärd är ju inte jättebra. Nej, den är dålig med vissa grejer. Våra vaktmästare är skitbra, så ja, det är man ju nöjd med. Ja, vår vaktmästare är jättebra. Så vissa grejer är så jävla långsamma och... Jag tycker, och det är så jävla tydligt att det är ett jävla stort företag som sköter det. Ja, det är ju det. Irriterad. Det är jättemycket mellanhänder. Ja. Alltså till exempel som nu vår alltså felanmälning. Det är ju inte ens företaget alltså som sköter. Äger fastigheten som sköter det, utan det är något externt företag. Ja, det är helt liksom bara sånt. Det är ju jättekonstigt. Och som jag har fattat det, så de som äger det, de finns inte ens här, utan det... Det är typ något bolag i Stockholm. Sa inte han det på Hyresgästföreningen? Att? Att det typ var något bolag i Stockholm. Att jo, de inte finns här. Ja. Ja, så det blir lite så. Ja, för det är de som äger fastigheten. Och det var precis som han sa också från Hyresgästföreningen. Ja, det är lite... De klabbar ju som fan där uppe också. Mm. Så de vägrar ju förhandla med dem. Ja. Så det är därför vi har det här problemet med att de försökte höja hyran och visa nej. Och nu så ska det upp i då... Hyresnämndens domstol. Upp i rätten. Men det sköter ju Hyresgästföreningen åt oss. Ja, det är jättebra. Gå med där om ni har hyres. Om ni hyr lägenhet, då är det verkligen värt det faktiskt. Jag menar, hur mycket hjälp har vi inte fått? Vi har fått jättemycket hjälp. Jag menar, vad betalar jag ens? Typ, jag tror inte, jag kan ha typ 50 kronor i månaden eller någonting. Ja, om ens det. Ja. Skitbra faktiskt. Ja. Jag tror det är typ 500 spänning om året. Ja, det är jättebra. Ja. Du svarade ju på min fråga nyligen angående hur du och Sebbe träffades. Men om du vill så kan du gå in mer djupgående i det i en vlogg. Eller kanske berätta det igen i en vlogg där alla säkert inte ser min kommentar. Ja, alltså vi träffades ju genom Tinder. Och det kanske är lite så här konstigt. Bara, ja, men ni bodde jättelångt ifrån varandra. Men det var ju för att Sebbe var i Lund. Ja, min tjej bor där. Och ja, han var ju... Så jag var där och subskallade honom. Ja, så då matchade vi. Och jag fattade aldrig att han bodde så långt ifrån som han gjorde, för att jag tänkte ju att jag hade typ så här 5 mil som max eller någonting. Ja. Så jag tänkte bara, men då kan han ju inte bo långt på oss.
Men det gjorde den jävlen. Ja. Och sen så snackar vi jättelänge på Tinder. Alltså typ så här 4 månader. Och sen så börjar vi prata på Snapchat. 6 månader. Ja, men jag menar på Tinder. Jaha, ja. Ja, och sen så typ efter 4 månader så börjar vi prata på Snapchat. Nej, så länge var det inte. Var det inte så länge? Vi började prata i april och sen så tror jag vi började snapchatta i slutet på juni typ. Okej. Okay. Du tröttnade på att prata på Tinder. Så det var typ 2 månader. Ja, 2 månader typ som vi pratade. Sen blev det Snapchat. Och så pratade vi så här i 6 månader och sammanlagt. Ja, och sen så frågade jag om du kom upp till gym. Ja, så åkte jag upp. Oh. I Sebastian. Och sen blev vi typ tillsammans. Nästan en vecka. Ja. Det var också jätteskönt. Men det var liksom, det var inte så att man var med i Tinder liksom. Att man skulle liksom skaffa ett förhållande med någon från Trelleborg. Nej, men du har faktiskt skrivit i din Tinder-profil att du... Ja, men det där behöver du inte... Men det tror du inte jag. Nej, det tror du inte. Nej, det, men det var inte därför. Jag vet inte. Det hade du bara skrivit i när jag vet för. Ja. Ja, det var liksom inte meningen. Nej, verkligen inte. Att vi skulle bli tillsammans. Nej. Och att vi skulle träffas. Nej, precis. Jag ville bara bli bättre på typ skriva med folk. Att det var jag kass på. Är kass på. Ja. Jag vill inte smiley så någonting. Men det är inte du heller. Nej, jag inte. Och jag ville absolut inte ha en pojkvän. Nej. Men jag har det jävla tönt. Hur gick tankarna när du skulle flytta till Ljungby? Jag vet inte. Det var inte alls genomtänkt. Alltså det var väldigt spontant. Nej, det är nog det spontanaste som jag gjort. Ja. Du bara frågade mig om jag ville flytta in. Ja, men du trivs inte med mitt jobb. Nej. Tror jag. Nej. Och så var den och jag bara... Nej, och så var det typ dags för sommaren med. Och Ikea tog in folk som så svårt. Men det fanns ingenting att söka. Nej, det fanns ingen jobb typ. Nej. Nej, men sen så fick vi in det på Ikea då efter. För det var ju på att intervju där i maj. För jag pratade med... Ja, nej, alltså det var inte alls genomtänkt. Vi typ kom på det på en dag. Och sen så bestämde jag mig för att jag skulle flytta. Och vi tänkte inte alls igenom att det kanske inte var så smart att bo typ 2 personer på 38 kvadrat. Nej, det trodde vi skulle göra slut med. Ja, jag var helt övertygad om att vi typ skulle göra slut efter en månad. Men det trodde ju inte jag, för det hade inte bett dig flytta. Nej, men nej. Jag trodde det. Ja, rätt korkat på att flytta upp då. Ja, det var det väl. Nej, jag trodde inte du tänkte alls så där. Nej. Nej, men det kändes ju rätt. Ja. Faktiskt. Du blev ju bra. Ja, det blev det. Vi är fortfarande tillsammans. Ja, precis. Är du allmänt flitig eller hur får du motivation till att fixa och dona så mycket hemma? Jag kan ju säga att det gör jag inte. Det kanske ser ut som dig i bloggar. Alltså jag tror ändå du gör rätt mycket jämfört med Malin Svensson. Alltså, jag tycker typ om att typ fixa med inredningen. Ja. Men alltså jag städar ju inte och sånt precis. Nej, vi har ju sagt att vi måste göra det en gång i veckan. Men vi gör det också. Jag vill städa. Vi har missat en gång nu på ett år typ. Ja, vi städar ju en gång i veckan. Storstädar då. Ja. Och sen så typ såhär, jag dammsuger typ varje dag för att katterna... Hårar ner allt. Nej, men de lägger sand över. Ja, det är också. Ja, och... ja, men annars så tycker jag inte att jag gör särskilt mycket. Alltså det är typ, om jag känner att den lampan var ful. Mm. Vi får en annan. Alltså jag vet, jag tycker det är ganska flitig faktiskt. Jag gör inte så mycket. Hade jag fått bestämma så hade jag inte mycket här, alltså. Nej, men du tycker ju det är roligt att spela. Ja, eller inte göra någonting alls. Ja. Typ som nu, och bara sitta och titta på YouTube. Det är roligt. Ja, det tycker inte jag är så kul. Fixa grejer. Nej. Men det är ju så jag satt några av efter att jag har jobbat i en vecka. Ja. Jag tycker ju om att göra saker. Oh. Ja. Jag tycker inte om att bara liksom sitta i soffan en hel dag och... Nej. Typ så funkar det lite dåligt ihop alltså. För att du får mig att behöva göra saker och kan jag inte riktigt... Ja, och du får mig att bli jättelat för att du inte vill göra något. Ja, precis. Så där drar vi ner oss varandra lite. Ja. Finns det något du vill lägga ut på kanalen som du inte har gjort, inte vågat? Men jag kanske inte just synpunkter och åsikter. För nog kan man vilja säga saker ibland som kanske många skulle bli upprörda över. Men det kan ju också vara en sak såklart. Alltså jag vet inte. Det går ganska rak och ärlig faktiskt. Ja, alltså det är självklart att jag inte säger alla åsikter som jag har, för då hade jag inte haft några prenumeranter. Du har nog nästan haft 10 då sagt, tror jag. Nej, jag vet inte. Men folk tar väldigt illa upp av vissa saker. Ja. Nu låter det typ som att jag är nazist eller något.
det är det faktiskt inte. Det var, nej, det var inte såna saker jag menar. Nej, det var mest bara åsikt om hur man agerar och såna saker kanske. Ja, men jag vet inte, nej. Alltså jag tror inte jag har någonting som jag inte hade. Alltså jag vet inte, jag typ, jag kanske skulle vilja göra typ ASMR. Men det känns, ja, det känner jag. Men det känns jättetöntigt, så det vågar jag nog inte. I och med att du är så duktig och bryr dig så mycket om huden, så undrar jag om Sebbe har någon slags hudvårdsrutin, använder SPF dagligen. Tänk om han brukar göra det, eller om du har fått han att göra det, eller om han vägrar som min sambo. Du har ingen hudvårdsrutin. Nej, inte som jag vägrar det, bara som att jag inte ser någon mening med. Ja. Du använder ansiktsfetten, jag har jätta i duschen. Ja. Ja, en ibland. Gång i veckan kanske. Nej, men när du kommer hem från jobbet. Nej. Gör du inte det? Nej, en gång i veckan typ. Nej, det är därför du är helt svart i ansiktet. Ja. Ja. Han gör ingenting. Men den svider ju. Jaha, ja, men då ska du inte använda den. Nej. Nej. Jag undrar om du vill nämna några personer som du följer på YouTube. Då behöver jag ta upp min sån här... ja, men vem jag följer. Alltså jag tittar ju väldigt mycket på YouTube, typ som jag tycker inte om att se på film eller typ titta på TV. Jag tittar ju på YouTube istället. Och jag tittar ju ganska mycket på, alltså, sminkkanaler. Så jag tittar ju på Angelica Nyqvist. Och hon är ju liksom så här också en stor inspiration, eftersom att hon lägger upp väldigt mycket och liksom hög kvalitet. Och alltså jag tycker... Jag får liksom inspiration till att själv liksom lägga upp saker. Ja, eftersom att hon lägger upp så mycket. Jag fattar inte hur. Nej. Nej, så ofta och liksom så mycket, och plus att hon liksom jobbar och grejer. Samma sak med Margareta Gräs. Mm. Hon uppdaterar ju typ varje dag. Ja, och lajvar man. Ja, och lajvar. Alltså, plus att hon jobbar. Jag fattar inte hur hon orkar. Ja. Och sen så tittar jag typ bara på svenska YouTubers, för att jag tycker inte det är så intressant för andra. Men du tittar på hon strippar ett tag? Ja, jag tittar på någon strippa, men det gör jag inte med. Nej. Men hon bloggar inte så mycket mer, för att strippklubbarna har ju stängt i USA under corona. Sen så gillar jag ju Charlotta Storsveden. Alltså jag älskar hennes videos, men hon lägger ju inte upp så ofta. Men jag brukar kolla på hennes gamla videos. Det låter som jag är någon jävla stalker. Ja. Ja, men typ Sandra Lindahl. Ja, Sandra Lindahl gillar jag också. Hon är ju jätterolig. Jag tittar ju på Helene Torsgården. Mest för att jag typ tycker om typ djur och renovering. Sen så tittar jag mycket på Mimmi Höglin också. Men jag har typ slutat, för att jag är inte så intresserad av barn. Nej. Och det är väldigt mycket barn på hennes kanal nu sen hon fick sin senaste unge. Jag tittar på James Welsh. Och Robert Welsh också. Det är hudvård och smink. Hon är från unga bort här. Jaha, ja, Miranda. Vad fan heter hon? Jag har inte kommit till henne än. Men henne, Lagerstedt, ja, heter hon nu. Hon tittar också på. Men det har också blivit lite så nu, eftersom hon ska ha barn. Och jag är inte så intresserad av barn. Sen så tittar jag på Josefine Beauty. Tycker om hennes sminkvideos och sånt. Jag tittar på Cammies vloggar. Jag gillar hennes vloggar. Och hon uppdaterar jätteofta också. Det tycker jag är viktigt när jag följer någon liksom. Att det faktiskt kommer ut någonting på kanalen. Och sen Eiling Kiro. Heter hon det? Jag vet inte. Men alltså det är så svårt när folk har konstiga efternamn. Kanske inte ett konstigt efternamn, men jag kan ju inte läsa. Men jag gillar hennes videos. Alltså hon lägger ju upp väldigt, alltså, välarbetat material. Och det är liksom, ja, men det är en inspiration till, ja, men för mig att göra liksom bättre bloggar själv och sånt. Mm. Även fast jag själv inte kan producera så bra material, för att då hade det aldrig kommit upp några vloggar på kanalen, för ja, men alltså det blev så mycket med att filma och med kameror och utrustning, och jag blir aldrig nöjd. Så det har bara blivit att jag inte hade lagt upp någonting. Ja, det händer ju ibland liksom att du skippar videos och spelar in för att du inte blir nöjd, för att kolla till lite. Ja, men jag har slutat med det nu. Ja. För då hade jag inte lagt upp en endaste vlogg. Nej. Jag tittar på Sisel, som hon heter. Det är faktiskt någon som inte är svensk. Hon är dansk och bor i Korea. Och jag tycker det är intressant. Och hon gör vloggar som är intressanta.
Och de är välgjorda och så här, så hon uppdaterar ganska ofta också. Mm. Det är väl en enda jag tittar på så här, alltså som bloggar som inte är svensk. För att jag tycker att den är så intressant, för att jag känner folk jag tittar på vi har typ kunnat relatera till. Och jag kan inte relatera till någon som typ bor i USA. Och det är absolut ingenting som intresserar mig. Nej, någon som bor i ett skitland. Alltså nu, jag, mitt minneskort suger ju. Ja. Så det försvann massa grejer som jag precis har suttit och spelat in. Men vad jag kan säga så var jag på folk som jag följer. Och nu kommer ju säkert folk inte komma med för att jag har glömt bort det. Paulina Beauty. Ja, Paulina Beauty, det är min favorit av alla sminkgrejer. Sminkgrejer, sminkpersoner. Jag, alltså om jag kommer på folk som jag har glömt, jag får skriva det någonstans på rutan så att ni vet. Jag kan ju även lägga länkar till alla som jag gillar i beskrivningen om ni är intresserade av ja, men vem jag följer och så här. Men ni kanske inte får en förklaring till varför. Ja, det var en fråga till Sebbe också och det var vilket hans favoritlag var i Läck. Och det är ju då Fnatic. Det var Fnatic. Ja, och vad är Läck nu då, tror jag? Ja, det var högsta ligan i Europa, ja. Mästerskap. Men, ja, nej, eller kan Europa man inte. Och i Europa i LOL. Och LOL är ett datorspel som man kan spela. League of Legends. League of Legends. Och det spelas flitigt här hemma och tittas på flitigt här. Ja. Inte av mig då. Nej. Jag är inte så intresserad. Nej, men du sa ju att det var bättre än fotboll i alla fall. Ja, det är bättre än fotboll, för om det hade varit fotboll så hade jag inte varit tillsammans med Sebastian. Det var faktiskt alla frågor. Det blev inte så mycket vloggande idag. Ni fick ändå hänga med lite igår. Oh, men du borde visa för dem. Nej, det är vårt barn. Ja. Det är privat. Det är privat. Vi ska bara göra matlådor och fixa lite här hemma. Och så här, jag ska beställa kläder. För vi ska ju på bröllop och jag har hittat en klänning som jag nog vill ha. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Jag hoppas inte videon blev alldeles för lång. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.